För då kan ju han bestämma själv om han ska ta av tidigt eller om han ska liksom länga galoppen mer. Nej. Ta planket direkt då. Bra. Motivera honom lite. Får du motivera honom lite och liksom bara, kom igen Viggen. Duktig. Duktig. Ja. Jävlar vad han hoppar upp sig eller? Jävlar vad han hoppar upp sig eller? Ta det igen då. Ja, det är bra det. Det blev han inte igår kan jag lova dig. Det var bara jag som var trött då. Kom igen.